God morgon får även vi från Nordea säga till Båstad och till alla er som anslutit här live framför Hotell Skansen. Nu vänder jag mig till er, det prasslar härligt från regnponchos i publiken. Tack för att ni är där. Men också såklart varmt välkomna till alla er som lyssnar med oss live på länk. Jag heter Charlotte Laike, jag jobbar som marknadschef på Nordea i Sverige och har fått äran att moderera dagens samtal från Nordea Open Studio. Och det samtalet har fått rubriken Dags att snacka pengar, få koll och ta kontroll. Vi har haft en hög inflation i Sverige de senaste 2 åren och också en hög inflation som Riksbanken bekämpat genom att höja den så kallade styrräntan. Räntan som påverkar till vilken ränta man kan låna hos banker och finansinstitut. Nu har inflationen kommit ner och snart även styrräntan om man får tro experterna. Men det har blivit dyrare att leva och det kommer att vara det även framöver. Idag ska vi få inspiration från 2 gäster här i Nordea Open Studio när det gäller hur man kan ta greppet om sin ekonomi och sitt sparande och om hur man kan leva smart men inte snålt. Jag vill säga varmt välkommen till våra gäster. Henrik Johansson, vd för Unga Aktiesparare. Tack så mycket. Och Anders Stenkrona, privatekonom på Nordea. Tack så mycket. Varmt välkomna båda 2. Hörrni, jag tänkte som uppvärmningsfråga till er båda. Jag vet ju att ni möter tusentals människor varje år i era respektive roller. Fråga er, hur bra är vi på att snacka pengar till mans vid köksborden och framför tv-apparaterna i Sverige? Anders, du först. Ja, precis. Det här är ju en kulturgrej. Och vissa familjer är bättre än andra naturligtvis. Men i kulturen i Sverige så pratar inte så mycket pengar. Det blir nästan lite fult att prata pengar. Men det här, det är för att jag tror det kan bero på att vi vill gärna jämföra oss med andra. Och pengar är någonting som är väldigt jämförbart, även om inte det är det viktigaste i livet. Men därför vill vi gärna undvika att blotta och visa alla våra kort så att man kan jämföras. Man vill liksom gärna vara lite för sig själv där. Men ja, det är svårt. Mediumbra. Vad sa du? Mediumbra. Ja, mediumbra. Ja. Alltså, vissa är bättre än andra. Men jag tror att det är svårt i kulturen att man pratar liksom inte pengar. Nej. Henrik, vad säger du? Jag tänker nog ganska liknande. Vi har ju mycket liksom jantelag i Sverige. Vi är ett land med väldigt hög jämlikhet. Och det är väl någonting alltid Sverige har tryckt på så himla mycket. Och det hänger nog med in i hemmet som gör att man kanske inte pratar så mycket som man borde. Och ofta är det ju liksom desto tidigare man kommer igång och pratar om de frågorna desto bättre. Och det spelar ingen roll om det är med ens barn eller en relation egentligen. Vi ska alldeles strax komma in på vad man kan prata om när man pratar om pengar. Men jag tänkte, har ni något bra tips om man nu är så här, vi borde snacka mer pengar. Har ni något tips från det egna köksbordet, Anders, faktiskt, kring hur man kan göra? Jag tycker att de flesta familjer har en rutin där det måste betalas räkningar. Ja. Och att om man då i alla fall en gång i månaden kan göra en avstämning och säga att så här ligger det till. Det här var som gick åt, det här var vi får in, så mycket kan vi spara. Så att i alla fall ens partner är helt införstådd med, så att båda är införstådda med hur ligger det till. Mm. Och sen hur du filtrerar ner till barnen, så tänker jag att mera specifikt barnens situation, det här är vad du har att spendera. Eller det här är din veckopeng eller vad det kan vara. Så att de kan förhålla sig till vad de har för pengar att spendera. Mm. Bra, ta månads... jag tycker en månadscheck... månadens räkningar som en anledning att snacka pengar. Mm. Vad säger du, Henrik? Ja, men jag tror inkludera alla i budgetarbetet. Alltså som du och din partner, ni ska ju vara ett lag antagligen om ni jobba och göra en budget tillsammans eller bara jobba med dig själv och göra en riktigt bra budget och kanske uppmana dina barn att planera sin veckopeng eller månadspeng, vad de nu har, att liksom få igång det arbetet tror jag är det viktigaste. Är det för hur tidigt kan man snacka pengar med en ung familjemedlem? Vad säger du? Vi på Unga Aktiesparare, vi är ju liksom en medlemsorganisation och de yngsta vi har haft som blivit medlemmar har ju blivit det på BB. Så att jag tror inte riktigt att det finns något golv. Inget nedgolv. Alltså du kan ju liksom simulera så mycket vid väldigt, väldigt ung ålder. Och barn har ju liksom en otrolig förmåga att ta till sig information på ett helt annat sätt än man faktiskt har som vuxen. Så att jag skulle säga att det finns nästan inget golv. Sen kanske du inte behöver snacka bussen med en 2-åring. Men
liksom på något sätt börja introducera det i väldigt tidig ålder tror inte man ska vara rädd för att göra. Anders, du har barn hemma. Alltså, man pratar om det naturligt hemma, för att det man gör hemma går i arv. Så att barnens förhållande till pengar kommer att gå i arv ifrån till ditt och din partners och resten av familjens förhållande till pengar. Så att prata om det, även om de inte riktigt förstår allting, så kan det vara bra att förklara. Så här ligger det till, så här vi kommer in, så här vi kommer ut. Och till slut, då kommer liksom genom osmosis nästan förstå hur man ska förhålla sig till pengar. Ni införde väl en egen valuta i familjen, har jag för mig. Ja. Det stämmer. Ja. Barnen fick veckopengar och ibland hade vi inte liksom cash att ge dem. Och då fick de pengasystem, det blev stenkronor. Smart. Och då visste man att de hade kredit hemma hos centralbanken, mamma och pappa. Och kylskåpet. Ja. Jajamän. Härligt. Man kan börja prata pengar med barn i tidig ålder. Verkligen. Det tar vi med oss. Henrik, du har tusentals unga medlemmar i Unga Aktiesparare. Och vi inledde det här samtalet med att konstatera att nu har vi haft ett läge en tid med högre priser, högre räntor. Kanske lite mindre kvar att leva på. Inte minst för många unga människor. Och samtidigt visar siffror att det är just de som är yngre, upp till 25 år, som idag är den största gruppen som har skulder hos Kronofogden. Mm. Vad ligger bakom de siffrorna? Alltså, tyvärr är det nog så att för de allra flesta människor är det mycket lättare att börja spara lite mindre än att liksom minska ner på livsstilen. Man hamnar så himla lätt i någon slags livsstilsinflation, så varje gång ekonomin går lite bättre och man får lite bättre ekonomi, ja, då ökar man på sin livsstil lite. Sen när ekonomin går lite sämre, då vill man hålla kvar den. Så då är det här sparandet man hade emellan är ofta det som tar stryk först. Och när det sparandet inte räcker till, ja, tyvärr kommer det alltid vara en grupp som ändå försöker fortsätta öka sin livsstil. I killars fall är det lite mer kanske köpa någon bil som man belånar lite för dyrt. Det kanske är spelskulder, är det framförallt killar som står för. Medan för tjejer är det lite mer vardagskonsumtion i form av kläder och annan liksom e-handel då som ligger bakom det här. Och tyvärr är det så att unga tjejer har nästan alltid varit exemplariska. Unga tjejer har liksom stuckit ut i Kronofogdens statistik som att faktiskt inte vara så högt belånade, inte ta så mycket krediter överlag, men nu är de nästan i fatt killarna och det här har hänt på inte jättemånga år. Så det är väl det enda som oroar mig, att unga tjejer som har varit så exemplariska snart är tyvärr lika dåliga som de unga killarna. Det är väl det enda i så här, ekonomin som oroar mig, annars är jag ganska optimistisk av mig. Vad är det som du ser, Henrik, i vårt samhälle som ligger bakom den förändringen? Alltså att unga människor tänker annorlunda kring ekonomi och pengar idag än 10, 15, 20 år sedan? Man jämför ju sig mycket bredare. Om en för 100 år sedan säger vi, okej, ja, för 100 år sedan då kanske snarare problemet var att liksom få mat på bordet. Och om vi tar för 50 år sedan, ja, men då jämför du dig med kanske dem i den byn du var från eller de närmsta. Det är du liksom. Och de kanske inte var så långt ifrån dig. Nu jämför man sig på ett globalt perspektiv. Och du kommer troligen alltid jämföra dig mot de som har det allra bäst. Har de dyraste grejerna. Och det blir en väldigt, väldigt press egentligen att kunna matcha det. Anders, tillgång på snabba krediter, sms-lån, konsumtionslån. Är det också en faktor? Oh ja, bilden, nej, men det som är lättare, det gör man. Man gör det som är enkelt. Och när det var ett knapptryck bort att kunna komma ikapp den här konsumtionen som man inte längre kunde unna sig, då är det otroligt frestande. Och så, jag tycker Henrik är väldigt på point där, att när man ser andra har det väldigt bra, alltså mitt framför näsan på mobilen hela tiden, så säger, men det där borde jag ju också ha. Vad enkelt skulle vara. Klick och så har man det. Och man tenderar att tänka kortsiktigt när man inte liksom, när man konsumerar nu så är man, tänker man med känslorna. När man konsumerar om framtiden så brukar man vara mer rationell. Men vill man ha någonting nu så blir det bara känslomässigt att man trycker och tar. Och det, ja, jämförelsen med andra som tycks ha det så mycket bättre, är ju, den gör det svårt. Det är någon press på tjejen att ha de här senaste grejerna. Jag läste inför det här samtalet som vi har idag i en studie från Lunds universitet där man hade ställt ganska enkla frågor till unga människor om begrepp som inflation till exempel, ränta på ränta, och fått ett resultat tillbaka som också indikerade att inte alla kände att de hade tillräcklig kunskap och grundförståelse
för privatekonomi och hur man ska tänka. Är det något ni känner igen från era möten? Alltså, absolut. De vi träffar är oftast filtrerade till att de är intresserade. Mm. Men jag är en hel del på universiteten och pratar och jag ser ju det. Den här kunskapen borde ju undervisas tidigt. Mm. Kanske inte för tidigt, för då är det för abstrakt. Men någonstans i gymnasiet så borde alla få riktig kläm på, speciellt universitetet, när man börjar betala sina egna räkningar. Få kläm på vad innebär att ta ett lån? Vad är ränta på ränta-effekten? Vad blir effekten av att spara regelbundet? Det undervisas för lite om det. Jag tycker det där ska definitivt höjas i skolorna. Mm. Och, jag har pratat med Levensson som har jobbat med den här forskningen att det är ju inte bara ett problem att man har för lite kunskap, utan vissa av dem som ändå har lite kunskap, där är självförtroendet så lågt så att man vågar inte ta tag i det. Så det är liksom, vi har både ett problem att de kan för lite och de har ett lågt självförtroende. Bland killarna finns det ändå, där är självförtroendet något högre, även om kunskapen inte är särskilt mycket högre. Så att jag tror verkligen det är någonting vi som land måste ta tag i. Jag pratar ju jättegärna med politiker om att införa det som ett eget skolämne med lite privatekonomi. Man hade kunnat göra det på många sätt, men i alla fall ge kanske möjligheten för de som vill att lära sig mer om privatekonomi i skolan, tror jag hade varit jättebra. Unga aktiesparare gör ett viktigt arbete. Jag vet, Anders, du från Nordeas sida turnerar land och rike runt och träffar många unga människor. Men ett upprop här till att fortsätta i skolan. Mm. Att låta de här frågorna få finnas med i hemkunskapen, tror jag. Ja. Hemkunskapen finns det i dagsläget på högstadiet. I gymnasiet är det väl lite i samhällskunskapen. Men tar man samhällskunskap så är det ett ämne där man vill slänga in allting. Du ska kunna om allt runt om dig. Så att, min dröm hade väl varit att våga slänga in ett ämne. Våga slänga ut något annat. Slag för mer privatekonomisk kunskap till svenska elever. Om vi går till individen, vilket råd eller vilka råd, Henrik, ger du unga människor som du möter som vill koppla ett bättre grepp och börja bygga en bra privatekonomi? Alltså det konstiga är att det är samma tips man ger nu som man troligen kommer ge om 10-20 år och som man gav för 10-20 år sedan, utan det är de här klassiska. Börja få koll på din privatekonomi genom att göra kanske en budget. Börja spara till mer långsiktigt. Och om du börjar investera på börsen, sprid risken, förstå lite vad du investerar i, starta ett månadssparande. Så att det är så tråkigt, men det är verkligen, sparande är ju liksom desto tråkigare desto bättre. Idrott och mycket sånt, det ska ju egentligen bara vara kul och det ska vara roligt, men sparande är nästan desto tråkigare desto roligare blir det i slutändan. Bra, det behöver inte vara dåligt att det är tråkigt. Anders, jag skulle säga, kopplat till idrotten tycker jag det finns lite samma grej. Att en idrottsman blir bra när han gör någonting, bra principer regelbundet under lång tid. Alltså, även om idrottsmannen tänker att nu var det ingen kul den här gången, så slutar han ju inte, eller hon. Mm. Utan det här är någonting som måste nötas, även när ingen tittar på. Det skulle säga att det är enklare att få koll på ekonomin, för ibland det kan liksom rulla på även om man inte lägger så mycket ansträngning på det. Men det grundläggande är just att spendera mindre än du tjänar. Klarar du av det så kommer du alltid ha pengar över. Det är mycket lättare att bli rik än att bli vältränad, brukar jag säga. Ja, just det. Precis. Ska du bli vältränad, då behöver du ta ett beslut flera gånger i veckan att jag ska gå och träna eller jag ska ut och springa. Så du måste ju ta ett aktivt beslut, alltså ha en hög moral på något sätt flera gånger i veckan. För att bli rik, det kan räcka med ett klokt beslut vid ett tillfälle där du kanske så här, jag börjar spara 1500 kronor i månaden i den här fonden och det bara får ligga kvar resten av ditt liv. Ja, då kommer du troligen bli rik till slut. Och då har du gjort ett beslut en gång. För att bli vältränad, då ska du göra liksom 150 bra beslut om året. Så att mycket lättare att bli rik. Vi tar med oss det, tycker jag. Och det här att budget, mer över än vad man gör av med, investera, spara det på något bra sätt. Henrik, du använde ett ord som var riskspridning. Mm. Ska vi bara kort, vad betyder riskspridning om vi har någon lyssnare med oss? Ja, absolut. Men riskspridning innebär ju att man satsar på många olika branscher. Ibland, ingen kan ju veta vad som kommer gå allra bäst de närmsta 10 åren. Hade jag vetat det hade jag ju inte suttit här antagligen. Då hade jag varit på någon ö, på något varmt ställe liksom. Utan ingen kan ju veta det.
Utan genom att satsa på många, många olika branscher och även många olika bolag så kommer du troligen pricka in de här som blir liksom nästa Apple, nästa Microsoft. Sen kommer du pricka riktiga liksom, ja, kassaaffärer också och liksom bolag som går i konken. Men de som går riktigt bra, de kommer vara värda så mycket mer än alla de här förlusterna du gör. Så att liksom satsa på många olika branscher. Så köper du aktier, köp jättemånga olika bolag. Eller så köper man en fond där man får allting färdigt. Bra. Och vi ska komma tillbaka, kära lyssnare, till det där med sparande. Men Henrik och Anders, en fråga till. Om man nu tillhör den här gruppen som vet att man kanske saknar lite av kunskapen. Mm. Var någonstans hittar man kunskapen om man nu inte har ett bra snack om pengar och får den hemma vid köksbordet? Jag skulle säga att du har ofta access till någon typ av bank och där finns det rådgivare. Så att jag säger att det är, om man inte känner att du har någon kompis du litar på och liksom vet den där människan har koll, prata med en rådgivare på banken så får du i regel ganska bra information. Hur man kommer igång, vad som är en vettigt ställe att börja spara på, förhållande till vilken risk man är villig att ta. Alla de där grejerna som kan vara svåra att ta upp med någon kompis, det ska rådgivaren vara expert på. Mm. Henrik, vad har du för råd? Var vänder man sig? Du får göra lite reklam. Fylla på lite. Liksom, att, ja, men det är såklart, är man under 30 tycker jag man ska gå med i Unga Aktiesparare. Men alltså, vi lever i en så fantastisk tid där du har all världens kunskap. Du kan ju bli en expert på vad som helst i dagsläget. För du har all kunskap i hela världen att liksom, ta till dig. Så om, det, om du lyssnar på poddar, läser böcker eller hitta på sociala medier, det spelar inte så stor roll. Det enda jag tycker man ska ha med sig är okej, men vem är avsändaren? Ja, men det kan ju vara så att någon person sitter, men ni borde verkligen köpa den här aktien. Men varför säger han eller hon det? Det kan ju för att de själva kanske äger den. Så att är du bara källkritisk så kan du hitta det vad som helst nästan. Det svåra med det här med det vi ser på nätet och allting, det är att det som är hypat och det som har nyss gått jättebra blir det som är mest lockande att köpa. Så nu kan säga, den här aktien har gått raketbra. Den borde man köpa. Ja, den borde man ha köpt. Ja. Så problemet, vi är funtade så att vi gärna köper dyrt och sen säljer billigt. Så där är det bra att hitta någon som är lite mer långsiktig och har lite bättre, ja, lång erfarenhet i vad som funkar i längden. Ja, ofta ibland när man vill köpa det som ser riktigt, riktigt billigt ut. Ja, då visar det sig att det var ju billigt av en anledning. Exakt. Och så det, man kan ju göra fel åt båda håll där. Så det är extremt svårt att vara bäst. Men att vara bra på börsen är ju inte jättesvårt. Det ska vi komma tillbaka till. Anders, som vi var inne på innan så reser du mycket runt om i landet, möter Nordea-kunder och andra och pratar privatekonomi. Och jag vet att en sak som du turnerat mycket med är någonting som jag brukar kalla för femstegsmodellen. Det låter som någonting som man gör liksom på våren innan det är dags för strandliv. Ja. Men det är inte det, det är någonting annat att berätta. Jo, men jag ska sammanfatta så kort jag kan, för det här är riktigt bra. Och det är hur man kan få koll på sin ekonomi. Det första handlar om att man vrider på en kran kan man säga, så det börjar flöda in pengar till din egna ekonomi så att man i princip sparar, man spenderar mindre än man tjänar. Det första du ska spara till är en akutkassa. Så om det händer något riktigt jobbigt akut så ska du ha pengar på handen. Du ska inte vara låna, du ska inte vara fråga mamma och pappa. Du ska ha cash där och då kunna köpa att om det är kylskåpet går sönder eller tvättmaskinen går sönder. Det är först. Det andra är, om du har ett dyrt lån, och då menar jag ett lån som kostar mer än en avkastning på börsen, då är din prioritet att bli av med det lånet. När du har akutkassa på plats, bli av med alla dyra lån. Det är där pengarna ska spenderas. Det skulle kunna vara ett sånt där sms-lån till exempel som man hamnat i. Och det finns liksom ingen bättre investeringsalternativ än att betala av det dyra lånet. När du inte har några dyra lån och du har en akutkassa på plats, då bygger du upp en lite större buffert för om det skulle hända någonting jobbigt så att förlora jobbet eller något sånt där skulle du kunna klara dig tills du får ett nytt jobb. Så de tre sakerna på plats, då är det enormt rogivande och pulsen går ner. Sen när du har dem på plats så tittar du framåt och säger du, hur ser min pension ut? Liksom, sparar jag tillräckligt för att få en pension som jag kommer gilla? Och när du känner att du har det, då börjar du spara till sånt som du tycker är jätteroligt. Som då drömmar eller någonting. Så det är de fem hinkarna. Akutkassan på plats, inga dyra lån, en buffert så du kan klara genom tuffa tider. Pensionen känns trygg och sen spara till drömmar. Och
det kan man tycka känns mycket, men när du väl har kommit igång med det där, det tripp trapp trull grejen då ligger du en enormt bra liksom, fundament för att få en stark ekonomi framöver och låg puls och känns gott när du tänker på dina pengar. Visst är det så att om man är lite nyfiken på den här femstegsmodellen så kan man till och med ladda ner, tror jag va? Som en liten, får jag kalla det för arbetsbok? Ja, det är precis vad det är. Det är jättebra. Det är ett häfte som vi kallar för Få koll och ta kontroll. Finns på Nordeas hemsida. Där man kan checka av för med sig själv. Säga, hur mycket pengar har jag i min akutkassa? Eller har jag ens det? Har jag något dyra lån jag inte gillar? Hur ser min pension ut? Så man kan check och liksom göra en liten arbetsbok för sig själv eller med sin partner. Det tipsar vi om tycker jag. Du Anders, du var inne på det här sänka axlarna, liksom vara lugn. Vilka kopplingar finns det mellan att ha ordning på sin ekonomi och hur vi mår? Oh, det där är kul. Vi gjorde faktiskt en enkät där vi frågade många frågor. Bland annat, hur optimistisk är du om din framtid? Om din ekonomiska framtid? Då kunde vi se vissa var jätte, vissa var inte. Och så kollade vi andra faktorer och såg då, ja, hur mycket tjänar du? Och då såg vi att de som tjänar mer, de var ju såklart mer optimistiska om sin ekonomiska framtid. Det låter ju logiskt va? Och så hade vi en annan fråga. Har du koll på din ekonomi? 7-gradig skala. Och de som svarade högt på den säger, ja men det har jag. De var lika mycket mer optimistiska som om de hade tjänat 200 000 kronor mer i året, per år. Så att ha koll är emotionellt värt lika mycket som en rejäl löneförhöjning. Så det där är faktiskt riktigt signifikant. Det är häftigt. Det är verkligen häftigt. Henrik, känner du också igen det här från människor som du möter? Ja, men verkligen. Ofta kan det vara personer som har jättegott om pengar, men de har inte någon koll på sin ekonomi och kan må jättedåligt ändå. Det ser man ju exempel på Lyxfällan. Folk som har fått jättemycket pengar och de säger att det är det värsta som hänt dem. För att de inte hade någon koll på det. Så att det är väl det där att alltså, kunskap är makt och i längden så vinner det över pengar. Även om på kort sikt så ger pengar mer lycka så tror jag kunskapen på lång sikt vinner ändå. Det är viktigare vart man är på väg ofta än vad man är. En bra motivator tänker jag för den som eventuellt känner att man inte är så intresserad av ekonomin som sådan. Mm. Att den där tryggheten och lugnet har ett stort värde i sig. Hörrni, sparande har vi varit inne på flera gånger i olika frågor redan. En viktig del av den egna ekonomin. Jag tänkte vi skulle prata lite om det också innan det är dags att runda av. Många svenskar, eller hur, traditionellt sparar mycket på börsen i fonder. Men också i enskilda aktier, du var inne på det, Henrik. Och så har vi den senaste tiden sett en börs som har haft en väldigt fin utveckling. Hur ska man tänka nu med sitt sparande när börsen gått ganska bra? Oavsett om man har fonder eller enskilda aktier. Ska man liksom vänta med att spara lite tills det kanske går ner? Eller ja, hur ska man göra? Henrik, sen Anders. Ja, men det finns något så här klassiskt citat. Att ja, men den som har försökt undvika en krasch har missat mycket, mycket mer på uppsidan. I väntan på den här kraschen. Jag själv en barndomsvän som jag tror att det var 2014 eller någonting sånt, så sa han, ja men nu var det några år sedan krisen 2008, nu går jag ur börsen och så ska jag vänta in nästa krasch. Problemet var ju att börsen hann ju dubbla sig innan den här kraschen kom och det gick ju aldrig ner till den nivån han sålde på. Så att det är mycket mer pengar som har förlorats i att försöka undvika en krasch än under själva kraschen. Så att även när det gått ganska bra, så är det långsiktiga pengar så ska du ju vara investerad någonstans. Sen kan det alltid gå till sina extremer och du ska inte stoppa in alla pengarna i något jätte liksom riskfyllt bolag för det. Men jag är optimistisk. Ofta när man känner med någonting att nej, nu kan det inte gå upp mer, ja, då finns det 30% kvar. Samma sak som när man tänker att nu kan det inte gå ner mer, ja, då kan det också. Kan ju gå ner 30% till. Så man har den här riskspridningen som du beskrev, att ha is i magen och tänka långsiktigt och ligga kvar. Ja. Anders, det där är så rätt så sant. Men det hjälper ju att ha koll på, ha rätt förväntningar på hur börsen går. Och har man, alltså, en sak jag vill säga, att om man sparar regelbundet, alltså månadsvis, då slipper man tänka på det här med timing. För då köper du på vägen upp och du köper på vägen ner billigare och billigare. Och du får marknadens långsiktiga genomsnittliga avkastning. Och då ska du ha en förväntansbild att
I snitt över de senaste 50 åren så har börsen gått upp ungefär 10% per år i snitt. Men nästan aldrig 10% på ett år. Mm. Så det är 10% plus minus 20 är det normala. Så minus 10 helt normalt, plus 30 helt normalt. Och så har man den förväntansbilden, då är man okej. Okay. Då behöver man inte få panik. För det som händer är att när det går ner, så det har jag sett om och om igen. När det går ner så går folk ur och säger, jag går in när det lugnat ner sig. Men om man gick ur här och det går ner, så tenderar man inte gå in igen förrän det har lugnat ner sig, vilket betyder att det ska gå förbi där man redan har varit. Då tycker man det är lugnt. Och då har man ju missat. Mm. Då har man ju sålt billigt och så köper man dyrt. Mm. Det är så vi funtar det. Många återhämtningar går ju också mycket snabbare än vad vi tror. För att eftersom börsen alltid investerar sig på framtiden, så blir liksom återhämtningen blir ju innan det verkligen är bra igen. Exakt. Vilket gör att gemene person har en känsla av att det är så himla dåligt i samhället. Men eftersom börsen återhämtar sig ett år i förväg, då hinner den återhämta sig och då är det plötsligt väldigt dyrt igen. Jag tror fondbolagens förening brukar alltid presentera hur fondspararna agerar, och då såg man att när börsen var som billigast under covid-kraschen, sålde man. Ja, då, det var aldrig så många fondsparare som liksom sålde så mycket, och det är ju jättesorgligt. Det är många som går miste om mycket framtida pension och liknande. Så att, alltså, is i magen, det kan bli värt väldigt mycket pengar i slutändan. Månadsspara, Anders, vet jag, är någonting som du tycker är grejen? Det är grejen som är grejen. Ja, slå ett slag för det. Du slipper det här med oron för timing. Och när du månadssparar, både i uppgång och nedgång, det vill säga att om man har en ganska rimlig förväntan på avkastningen, det dröjer ett par år, men när du har hållit på kanske 10 år, då blir alltså avkastningen per månad större än insättningen. Då har du ju på riktigt en pengamaskin. Så att den växer snabbare och snabbare, mer än vad du stoppar in. Och dit kommer man bara med långsiktigt regelbundet beteende. Mm. Bra. Gott råd. Henrik, sparstrategier då. Mm. Om man nu liksom, man tar med sig det här budskapet som är unisont från soppan. Kring att vara långsiktig och liksom spara på lite grann hela tiden. Och lite oavsett kanske hur mycket man har, hur ska man tänka kring vad man sparar i? Men jag tror att det handlar om att hitta en strategi som passar en själv. Det finns väldigt många, kanske framförallt unga killar, som de läser en bok om Warren Buffett eller någon jätteduktig investerare, och så tänker de, men jag ska göra likadant. Diversifiering is for dummies, eller vad man brukar säga, att så här, men jag ska bara äga de här 5 bolagen jag har riktigt bra koll på. Ja, men det är lite ungefär som att jag skulle gå ut och försöka träna tennis tillsammans med någon av dem som ska spela på plan nu. Mm. Det hade ju varit alldeles för hög nivå för mig. Det hade ju aldrig gått. Eller som att du går till gymmet och så första passet tänker du, men bänka 200 kilo, det borde jag ju, det är ju det som är det, då är man ju som starkast. Det betyder ju inte att det är en bra idé för dig, utan samma sak med sparandet. Ska du ju ha ett sparande som passar din kunskapsnivå, så är du helt ny, ja men då passar ju troligen ett månadssparande i fonder. Är du lite mer intresserad, ja men ta en liten del, ta 10-20% av ditt sparande och sprid i 10-20 aktier i liksom väl fungerande bolag. För att du ska komma ner på att så här, du ska ha färre än 10 bolag, alltså då ska du ju nästan vara ett proffs, kanske hållit på med dig i kanske 20 år eller någonting sånt. Ja, det här är mitt stora intresse och ingenting jag är mer intresserad av. Jag borde inte ha färre än 10 bolag, även om det är de 10 bolagen jag tror på mer än något annat. Utan liksom hitta en nivå som passar dig. Och tyvärr är det ju så att väldigt många och överrepresenterat unga killar överskattar ju sin förmåga när de hållit på 1-2 år. De kanske haft lite flyt, de kom in ett bra år och så hamnar de på det man brukar kalla Mount Stupid, att du är liksom, du inte hållit på så länge, men du har ett jättehögt självförtroende, och så gör de bort sig. Så att hitta en nivå som passar dig själv. Men det här är också slå ett slag för den här hinkmodellen som just pratade om. Att först ha din akutkassa på plats, sen se till inga lån och att du har en buffert. För poängen med det är att om du har din ekonomi tryggad på det sättet, då får man inte panik när börsen går upp och ner. Utan du kan tänka mer långsiktigt. Och det här med Mount Stupid, det är så lätt hänt att man går på det senaste, hetaste, ballaste. Och då köper du dyrt.
matcha sparstrategi till personlig privatsituation och kunskapsnivå. Det var väl, tänker jag, också någonting att ta med sig. Om man nu, handen på hjärtat då, kanske inte ens riktigt har koll på var man har i sitt sparande idag. Ja, Anders skrattar nu. Ja, var börjar man någonstans? Nej, men det är ju så klassiskt att det är så. Man kanske har köpt någon aktie hit eller dit. Igen, jag ska säga, ta hjälp av ett proffs som kan se över och säga att har du en risknivå som passar dig? Och det här är bra att ta med jämna mellanrum. För att situationen i livet kan förändras och situationen i din portfölj kan förändras. Du kanske tog en risknivå som kändes bra för ett år sedan och sen har börsen gått på ett sätt som att din risknivå är mycket, mycket högre än vad den nyss var. Så att det är bra att man ser över med jämna mellanrum och säger, har jag något som matchar min livssituation och min riskpreferens, och kan jag ta en smäll som skulle kunna ske i den här portföljen? Så att ett proffs är bra att ta rådet av. Jag har gjort några paralleller till träning i det här samtalet. En parallell till, tänker jag, är att sätta upp konkreta mål ofta är en bra motivationsfaktor. Henrik, har du några tips på hur man sätter bra mål när det gäller egna sparande? Vi har pratat mycket om att vara långsiktig, men det är inte så konkret, tänker jag, som mål. Ja, men hitta något som kanske betyder ganska mycket för en. Och det kan ju vara någonting som egentligen ligger väldigt långt fram i tiden. Jag vet, Anders brukar prata om det, att man blir mycket lyckligare av någonting man har sparat längre tid till. För att du får ju ut lite lycka på vägen under sparande. Det är lite kul. Och det tycker jag är ganska häftigt. Så att har du någonting du vet att det är ju 20 år till jag ska köpa det här. Jag behöver inte börja spara till det. Ja, men börja lägga undan en hundring i månaden till den här saken. Även om det är jättelångt fram. Så kommer du få massa lycka på vägen. Och du kommer troligen ha sparat mycket mindre än vad du behövde göra. För att du kanske haft pengar på börsen och fått lite avkastning. Så att det skulle jag säga. Hitta även de här. Jag har själv sparat en hund exempelvis. Så varje månad stoppar jag undan så mycket det hade kostat att ha en hund. Så att det känns ju. Jag får ju ut lite av den här kicken varje gång jag ser att det dras en peng in på det här hundsparandet. Av att tänka på tanken på den här framtida hunden. Bra. Hitta någonting som känns meningsfullt. Och sen är det så att det här med att ha ett mål, alla har ju inte det, och det är helt okej. Man får spara utan att ha ett mål. Men de som har ett mål tenderar att få ha kvar pengarna. För annars, om man sparar och sparar och sparar, om man inte har ett mål, då kan plötsligt pengarna sticka iväg på någonting spontant. Och säga, oj vad mycket pengar jag har, och det där ser ju kul ut, och puff, så är pengarna borta. Har du ett mål som är betydelsefullt och ganska stort, då är det större sannolikhet att du har pengarna kvar tills du når det här stora målet. Så av den anledningen är det rätt bra att ha ett mål. Vi tar med oss det. Hörrni, Stockholmsbörsen tänkte jag bara flika in en liten fråga om. Har gått bra hittills i år? Vad skulle ni säga om ni fick ge en liten prediktion här resten av året? Ja, det låter som att du är optimist. Ja, men jag är optimist. Vi satt här för ett år sedan och då tror jag att det var den som var mest pessimistisk var ju ändå en svag optimist, tror jag, eller någonting sånt. Och jag tror att vi gissade på att börsen skulle gå 5-30% upp till eller något sånt. Och det är faktiskt så att gjorde man som vi sa förra året här, fortsätt investera, liksom svenska bolag går faktiskt väldigt bra. Då hade man ju fått en väldigt bra avkastning. Kanske 20% sedan ett år tillbaka eller någonting sånt. Och det får man väl ändå säga nu att svenska bolag går väldigt, väldigt bra. Inte alls gått så illa som många trodde, som jag själv trodde. Det är väl såklart många småbolag som har tagit stryk. Så att jag är fortsatt väldigt, väldigt optimistisk till börsen. Många oroar sig för att, ja men tänk om vi får deflation nu istället för inflation. Men jag är mycket, mycket, mycket mer rädd för alldeles för hög inflation än vad jag får råka ha lite deflation. Så att jag är fortsatt optimistisk. Och skulle börsen krascha i slutet av året, då blir det bara lite mer nudlar. Jag kollar på min sambo i publiken nu. Och så investerar vi lite mer på börsen. Hon gav tummen upp nu också. Så att det är nog lugnt. Jag har ju alltid samma långsiktiga prediktion. Att snitt 10% plus minus 20. Så att allt från minus 10 till plus 30 är helt normalt. Men snitt 10%. Det är bra. Hörrni, det börjar närma sig att knyta ihop säcken. Jag tänkte att jag ville ställa en avslutande fråga innan vi ska kolla om vi har fått in några frågor. Och det är, om man nu skulle ta ett, liksom, man har lyssnat på er, hittat sin inspiration och ta ett första steg redan nu i sommar. Vad vill ni råda den personen att
att liksom ta tag i som prio ett. Anders, fortsätt först. I det spåret. För det är lätt att man blir entusiastisk. Och det är ungefär som när man kör sport. Ja, man är med på 2 övningsträningar. Mm. Och sen så säger man, och så låt dem bli. Fortsätt att till exempel månadsspara eller vad det nu är. Och försök till och med att öka upp mängd eller portionen du sparar. Vi brukar rekommendera 10% av lönen. Man kanske inte börjar där. Men var man än börjar, hur lite man börjar, fortsätt är ju definitivt rådet. Mm. Bra råd, Henrik. Kanske hitta någon som kan hålla en lite accountable faktiskt. Alltså, det kan vara att ni är ett gäng kompisar där alla bestämmer att okej, vet du vad, nu ska vi alla börja pensionsspara 100 kronor var och hålla i det här. Och alla ska liksom skicka en bild om 6 månader att man har gjort det eller någonting sånt. Finns väl massa forskning som visar att om du berättar för massa folk att du ska göra någonting så ökar ju chanserna enormt att du faktiskt gör det. Och det spelar ingen roll om det är ett sparande eller om det är att du ska springa ett visst lopp. Så berätta för väldigt många att du ska göra så och visa upp det för dem sen också. Så att ja, hitta någon som håller dig accountable. Det tar vi också med oss. Jag vet via kollegorna som håller koll här bakom kulisserna att vi faktiskt har fått in en fråga. Och den frågan handlar om sparande och sparkonto. Jag tror, Anders, kanske att den är till dig. Om jag formulerar mig rätt nu, annars får du rätta mig. Ja, jag vet. Så är det om det är bättre att ha månadsränta eller årsränta. Ja, ja. För sparkonto. Jag förstår. Ja, rent matematiskt. Det här undervisar jag om på universitetet. Hade jag en tavla så kan jag kunna rita upp det. Skulle kunna köra här på. Ja, precis. Nästan. Men rent matematiskt, får du ränta? Ju oftare du får ränta, desto mer ränta på ränta effekt får du. Mm. Så att om du kan få ränta månadsvis så är det naturligtvis bättre än att få det årsvis. Då brukar man få mer i slutändan. Så att ränta på ränta effekten blir starkare ju oftare du får ränta. Bra. Tackar vi för, Anders. Hörrni, publiken här på plats. Det har slutat regna. Det blåser i Båstad, men det har slutat regna. Det är bra för dagens tennis. Men självklart också alla ni som varit med oss live. Tusen tack för att ni lyssnade in. Och är ni sugna på fler samtal från Nordea Open Studio, då är ni välkomna tillbaka. Nordea.se/Nordea Open. Där hittar ni de samtalen som Nordea står som värd för. Också stort tack, Henrik. Stort tack, Anders, för att ni kom hit till studion. Vi hoppas vi har er här i soffan även 2025. Och då får vi göra en sån där ny prediktion, Henrik. Och så ser vi om det är optimistiskt. Om vi hade rätt igen. Hörrni, med det så tackar vi från oss och lämnar tillbaka ordet till tävlingsarrangörerna. För nu kommer lite information om dagens tennis.